Människohandel är någonting som finns överallt i vårt samhälle och vi behöver vara där de utsatta finns. Vi är Frälsningsarmén. Sedan 1882 har vi funnits i Sverige för att möta människor i utsatthet och stå upp för varje människas värde och rätt till frihet. Mitt i vårt samhälle pågår handel med människor på bekostnad av frihet och mänskliga rättigheter. De berövas sina livsvillkor och tvingas in i prostitution, arbetskraftsexploatering och andra former av modernt slaveri. Det gäller män, kvinnor och barn i restauranger, på byggen, i skogen, i lägenheter. Men för få upptäcks. Varje människa är värd kampen. Vi arbetar dagligen med att stoppa utsattheten och exploateringen och vända mörker till ljus. Men vi klarar det inte själva. Utsattheten är för stor. I Mellansverige driver vi skyddade boenden för personer som utsatts för människohandel och exploatering. Ett av dem är Lyktan. Här får hon hjälp att hitta trygghet, rättigheter och hopp om ett nytt liv. När som helst kan vi få ett samtal om en utsatt person. Har vi på Lyktan plats så säger vi ja. Till oss kommer människor som är nedbrutna, avhumaniserade och stort behov av hjälp och stöd. Vi erbjuder rehabilitering allt ifrån fysisk till psykisk hälsa, social samvaro, arbete eller studier. Allt för att personen ska kunna äga sina egna livsvillkor och få upprättelse och tro på ett bättre liv. Vi driver Safe Havens, ett rättighetscenter med bas i Stockholm där utsatta i hela Sverige får juridisk rådgivning och socialt stöd i samverkan med experter, myndigheter och civilsamhälle. Vi möts här varje vecka och sedan start 2018 har vi mött över 600 personer. Människohandelsoffers rätt till skydd och stöd är minimal. En alarmerande situation som måste förändras i Sverige. Vi kan och vi borde kunna göra bättre. Det är här Frälsningsarméns Safe Havens Trafficking Center kommer in. Med start i Helsingborg finns idag i södra och norra Sverige Stad för stad. Det är en lokal samverkansmodell mellan kommun, polis och näringslivet och ideella aktörer för att förebygga och motverka människohandel. Det är inte en målgrupp som själva kommer och säger att jag vill ha hjälp, utan vi behöver vara där. Vissa arbetsplatser är särskilt utsatta, till exempel thaimassagesalongerna. Därför finns vi där. Vi arbetar uppsökande, vi jobbar med dialog och vi är brobyggande till resten av samhället. Och vi gör det kompletterande till socialtjänsten. Vi fångar upp dem som faller mellan stolarna och tillsammans med socialtjänsten så kan vi också hjälpa vidare. Tillsammans skapar vi vägar från utsatthet till frihet och fortsätter den kamp som varit vår sedan starten. Att se, stötta och stå upp för människovärdet. Om du ser något, gör något. Tillsammans förvandlar vi liv.